God morgon. Nu är amerikanen Greg Beamys fartyg One Eagle framme vid platsen för Estonias förlisning. Kustbevakningen har följt fartygets väg från Tyskland, men man har ingen möjlighet att stoppa dykningarna. Det kommer troligen inte att bli några dykningar idag, utan det första man kommer att göra är att skicka ner en zon här nere i vattnet för att avläsa Estonias exakta position. Sen kommer man att boja upp för dykarna så att dykarna hittar rätt i vattnet. Och därefter så kommer dykare att gå ner i vattnet. Men det blir väl troligen först då imorgon. Ett möte kommer sannolikt äga rum här på morgonen. Vet du vilka som kommer att delta? Ja, det är representanter från svenska kustbevakningen och finska kustbevakningen samt från Estland. Vad är det som ska framföras till Beamys när ni kommer ombord, om ni kommer ombord? Vilka regler som gäller, och han vet ju vilka regler som gäller. Och vi kan inte göra någonting åt att han dyker på platsen. Bland de 32 människorna som finns ombord på Beamys fartyg så kommer ingen från något av de här länderna som har skrivit på lagen om griftefrid. Det vill säga ingen av de här personerna ombord begår något formellt brott mot svensk eller finsk lag och kan inte åtalas. Det finns en undersökning som visar att en stor majoritet av anhöriga och överlevande efter Estonia-katastrofen stöder de nya dykningarna. Enligt en enkät i Dagens Nyheter så är stödet för dykningarna 73%. Men de flesta har svarat innan det blev känt att den tyska tv-producenten Jutta Rabe tänker sälja bilder från dykningarna. Efter gårdagens besked att samtliga ombord på den havererade atomubåten Kursk omkommit så kräver nu anhöriga till offren åtminstone hjälp med att begrava de omkomna. Samtidigt är upprördheten över marinens och de ryska myndigheternas agerande mycket stor. Och igår kväll bad chefen för Rysslands norra flotta om ursäkt. Forgive me. Forgive me. Because I haven't been able to save your men. De anhöriga anser nu att det minsta staten kan hjälpa till med är en anständig begravning av de 118 omkomna. Många vill också komma ut till katastrofplatsen och marinen har sagt att ett fartyg kanske kan ta ut folk senare idag. Ryssland har bett Norge om hjälp med att bärga kropparna. Men enligt det norska företag som troligen får uppdraget kan det bli omöjligt att bärga samtliga i besättningen. Uppgiften är både svår och riskfylld. Samtidigt pågår en diskussion om att lyfta upp hela den 19 500 ton tunga ubåten till ytan. Frågan är när det kan ske. Räddningsarbetet och beslutsprocesserna har präglats av långsamhet från första början. Så sent som igår kom den första detaljerade intervjun med försvarsministern. Han hävdade att några stora fel inte begicks under räddningsarbetet. Och han sa att det sista meddelandet från besättningen kom 2 dagar efter olyckan och lydde SOS vatten. Inom den svenska marinen så är besvikelsen idag stor för att man inte fick delta i räddningsarbetet i Barents hav. Regeringen ställde ju in en övning med svenska och ryska ubåtar. Om man inte hade gjort det så hade det varit troligt att Ryssland bett Sverige om hjälp. Sverige är en av få nationer i världen som har en minubåt specialbyggd för att undsätta besättningen på en havererad ubåt. I maj skulle man egentligen övat med ryska ubåtar med ett enda syfte, att träna inför en situation som den som inträffade utanför Murmansk. Men eftersom det pågick krig i Tjetjenien valde den svenska regeringen att stoppa övningen, något som idag grämer flera marinofficerare. I början efter den här olyckshändelsen så var det mycket diskussion om västs ubåtsräddningssystem överhuvudtaget passade på de ryska ubåtarnas nedgångsluckor. Det hade vi definitivt vetat om vi hade genomfört övningen i maj. Tror du att ni hade fått bli tillkallade om ni hade gjort övningen ihop med dem? Ja, om vi hade gjort övningen och övningen hade lyckats så tycker jag att det hade varit logiskt att i första hand kalla på svenska resurser istället för de brittiska. Frågan är alltså om regeringens beslut att stoppa övningen i maj haft betydelse när ryssarna övervägde om att be om hjälp. Mycket talar för att svenskarna skulle kunna docka mot den ryska ubåten precis som här mot en svensk. Redan någon dag efter olyckan gjorde sig marinen redo för en insats, men någon förfrågan om hjälp kom aldrig.
Analys efter det som inträffat i Barents hav kommer med Rysslandskännaren Leif Kihlsten nu i soffan 7:45. Så marknadsnoteringar den här morgonen. Tokyobörsen har gått upp 1,4%. Igår stängde Dow Jones i New York 0,3% upp. Och Nasdaqbörsen upp också den 0,5%. En dollar står i 9,28 och euron är oförändrad 8,37. Så kan vi notera att Bingolotto ska börsnoteras. Programmets grundare Gert Eklund behöver enligt Dagens Industri 100 miljoner kronor för att lansera programmet i 20 nya länder, däribland Kina. Börsnoteringen ska ske senast om 3 år men kan komma betydligt tidigare. Om man inte vill satsa på börsen kan man ju spela på hästar, eller hur var det där egentligen? Ja, det kanske är lättare den börsen, jag vet inte. Hur som helst så är i alla fall en stor skandal under upprullning i svensk travsport. 25 travhästar har visat positivt dopningsprov under juni och juli månad. Orsaken är slarv från foderleverantören Kraft. I fodret har det förbjudna substanserna teobromin och koffein förekommit. Och bland de drabbade finns storloppsvinnaren Comlear, V75-segrarna Big Alex och Herr Jägermeister. Dessa fråntas nu sina prispengar, men de ansvariga tränarna slipper straff. Foderföretaget Kraft har tagit på sig hela skulden och kommer att ersätta alla inblandade. Toppmatch i Premier League fotboll igår mellan Arsenal och Liverpool. Ett möte som en skadad Fredrik Ljungberg missade. Arsenal fick en drömstart. Efter 7 minuter gjorde nyförvärvet Lorrain 1-0. En utvisad för Arsenal, 2 för Liverpool. Och det numerära överläget utnyttjade Thierry Henry i slutminuten genom att göra 2-0 till Arsenal. Det var lagets första seger mot Liverpool sedan mars 1994. Och så allsvensk fotboll. I mötet Örebro-Elfsborg fanns en match i matchen. Den mellan skyttekungarna Niklas Skog och Fredrik Berglund. Det var Elfsborg och det var framförallt Berglund som låg närmast ett mål i första halvlek. I en match som annars hade svårt att riktigt tända till. Men i andra var 1-0 på väg in för Boråslaget. Men Jesper Bengtssons nick fastnade på en sten. Mikael i förmån. Skyttekung Berglund mattades. Niklas Skog blev allt starkare. Här söker Niklas en frispark. Får det faktiskt. Och när själva målskyttet inte riktigt stämmer är det väl lika bra att lämna över till en anonym mittfältare. Mikael Sten var namnet. Elfsborgsanfallarens LG Karlstons första boll mot mål gick i mål. Fel mål. 2-0 till Örebro mot ett nu uppgivet Elfsborg. På rätt plats i rätt tid. En skyttekung signum. Idag signerat Mikael Sten. Här petar han in sitt 6:e mål för säsongen på Thomas Anderssons passning. Ja, det här skulle bli skyttekungarnas afton. Men det Skog inte klarade, det fixades det. Övriga matcher igår mållösa mellan Gais Trelleborg och Hammarby Häcken. I tabellen Halmstad AIK i topp 30 poäng. Örebro gick upp på tredje plats med 25 poäng. Bättre målskillnad än Elfsborg och Örgryte. I botten är läget oförändrat. De italienska mästarna Lazio finslipar formen i Sverige. 10 421 åskådare kom till Tingvalla för att se världsstjärnorna möta Division 3-laget Karlstad United. Och matchen den slutade precis som alla förväntat sig. Lazios ledningsmål dröjde 27 minuter. Dejan Stankovic nickade in Mihailovic hörna. 0-1 i paus. Spelglatt men måltopp. 3 minuter efter vilan hände det otroliga. Jonas Pettersson nickar över Marce Gianni och ärkeamatörerna har kvitterat mot superproffsen. Svennis kallade till krismöte. Lazio är etta i Italien, Karlstad 4 i Värmland och till slut märktes det. Anförda av Fabrizio Ravanelli rullade Svennis gäng in 4 mål på 4 minuter och vann med 5-1. Sporten över. Ordet är ditt, Peter. Tack Johan. Alldeles strax så blir det en väderprognos.
Även idag så blir det ganska ostadigt väder, men sen till imorgon stabiliseras det tillfälligt innan ett nytt regnområde kommer fram på torsdag. Och på den senaste dygnets satellitsekvensen så kan vi se en hel del moln som rör sig åt nordost här över de södra delarna. Och ett sånt molnområde passerar nu under natten och morgonen över allra sydligaste Götaland, men det är på väg bort över Baltikum. Och längre norrut så har vi ett annat molnområde över de mellersta delarna av landet med lite lätt regn. Men annars har det varit ganska klart på sina håll och en ganska kylig natt som lägst i Norrland och lägst i landet var det i Nattavaara i Lappland med bara 1,1 grad. I Svealand var Kerstinbo i Uppland kallast och i Götaland var det Hagshult med bara 2 grader. Och fram på dagen då har molnområdet över de södra sydligaste delarna av Götaland dragit bort österut och det blir växlande molnighet i södra Sverige och risken för skurar den ökar ju längre norrut man kommer över Götaland och sen upp över Svealand, men längst i söder troligen mest uppehåll. Mellan 16 och 19 grader och västvindar som blir måttliga eller vid kusten lokalt friska. I de mellersta delarna av landet så har vi de mesta molnen idag, framförallt då i ett stråk här från Umeå ner mot nordvästra Svealand. Och i det här området får man räkna med lite lätt regn. Längre söderut däremot växlande molnighet och en del regnskurar. Och temperaturer från runt 10 grader i fjällen bara upp till 17-18 här vid Svealandskusten. Och vindarna är lokalt friska vid kusten, annars mest måttliga. Och längst i norr ganska molnigt väder också, framförallt här i den södra delen med lite lätt regn på sina håll. Längre norrut mest uppehåll och en del solglimta till och med i den nordvästra delen av Norrland. Temperaturer mellan 10 och 15 grader och mest måttliga vindar. Och imorgon då som sagt en liten mellandag med sol på de allra flesta håll i landet. Fortfarande inga jättehöga temperaturer men i alla fall sol. Och längre i väster så närmar sig ett molnområde som på torsdag då kommer in med regn och rusk över en stor del av landet.